Possler. Bra passning. Ottosson, två mot en. Har med sig Nörstebö, passar tillbaka. Och Axel Ottosson gör 1-0 för Björklöven. Kaptenen, viktigt förstås att få göra sitt första mål. Här kommer Fortje. Och det är nära 2-0. Pucken är i mål. Fortje där och petar in den. Och Karlskoga tar timeout. Dove Nilsson. Dove Nilsson gör det bra. Oh, det är 3-0! Kika lite snyggt mellan skridskorna och sen tar en ny position. Han försvinner ur bild, men varifrån kommer då? Jo, bortre stolpen. Spela klart på den. Nilsson till Olofsson. Forsberg i mål! Samma sak matchen efter. Olofsson tar in där för Matteus och gör mål! Upp i luften. Där kan han knacka nästan. Ottosson, Lagerberg med. Fortje gör mål! Rotationen där i mitten för att få med sig pucken dessutom. Borta Mustonen i mål! Eller? Nu är pucken i mål! Och bort. Karlskoga back och sen så hamnar den då stolpe bakom touch och sen Dove Nilsson. Björklövens spelare, det var benen man ser härifrån. På väg över där in i påset, det är Killinen. Men vi ser ju här på bilden när jag och Lars står mitt emellan.